Nu har Täby kommunfullmäktige antagit budgeten för 2022. Och vi kommer fortsätta våra satsningar inom välfärdens kärna. Täby är en lågskattekommun med hög kvalitet i välfärden. Och därför har vi valt att prioritera satsningar på höjd skolpeng, höjd förskolepeng, höjd hemtjänstpeng och höjd peng till våra vård- och omsorgsboenden. Vi kommer även att utreda ett seniorcenter uppe i Täby kyrkby. Och dessutom satsar vi extra på framkomlighet i trafiken. Täby är en av Sveriges bästa skolkommuner. För 2022 höjer vi förskoledelen, skolpengen men också ersättningen för lokaldelen med ungefär 50 miljoner och kommer prioritera elevhälsan. Det här kommer ge ännu bättre förutsättningar för personal och elever i Täby. Täby kommun ska utvecklas hållbart, både socialt, ekonomiskt och miljömässigt. Som ett led i vårt miljö- och klimatarbete så kommer vi nu inrätta två stycken naturreservat. Det är Skålhamra Kvighage och det är Stolpaskogen. Näringslivet är centralt i Täby. Vi vill ha en fungerande välfärd och då behöver vi också ha fungerande företag. Vi gör satsningar 2022 på Nyföretagarcentrum som stöttar företag som behöver hjälp. Vi satsar också fortsättningsvis på service och bemötande. En dialog är oerhört viktigt för att veta behoven. Näringslivet är viktigt för Täby. Täby är en fantastisk kommun att bo, arbeta och leva i. Och med denna budget så kommer det bli ännu bättre.